Som fågeln flyger fri, vill jag flyga. Sväva fritt, högt upp i det blå. Inte behöva lyda andra. Inte ha någon att lyssna på. Som fågeln flyger fri, vill jag flyga. Dit jag själv vill. Ingen som hindrar mig. Ingen som håller mig kvar. Vore det inte härligt om människan kunde flyga? Alla har vi någon gång tänkt eller drömt om att kunna sväva uppe i det blå. Det är inte bara fantasi, det är verklighet. Människan kan flyga. En historiker från ett universitet på Gotland har gjort en fascinerande studie där han tagit fram klara bevis på att människan kan och alltid har kunnat flyga. Vi har klargjort att människan har kunnat flyga ända sedan 800 år före Kristus. Mycket tyder på att man kunde flyga redan innan dess. Det är en naturlig instinkt hos människan. Och man kan se redan på unga barn att flygförmågan börjar utvecklas. Det har även hittats bilder från förr när människor flyger. Denna bild är funnen i Egypten. Den symboliserar människans flygkonst. Många gamla målningar föreställer så kallade änglar, men det är bara en försköning av hur det egentligen såg ut. Finns det något annat som tyder på att vi har den förmågan? Ja, Homo sapiens sapiens och Avium avavis har slående liknande skelettuppbyggnad. Vad menas med Avium avavis? Fåglar. Jag upptäckte först att jag kunde flyga när jag var 7 år. Jag hade klättrat upp i ett träd. Jag var högst uppe i trädet och grenen plötsligt gav vika. Jag föll. Jag slöt ögonen och min tanke var, nu dör jag. Men jag nuddade aldrig marken. När jag öppnade ögonen var jag några decimeter från markytan. Jag flög. Efter den dagen har jag aldrig slutat flyga. Jag försöker flyga en stund varje dag. Dels för att aldrig förlora min förmåga. Och dels för att hålla mig i form. Det är numera inte säkert att flyga omkring i luften. Därför försöker jag vara så diskret det bara går. Känslan att flyga är obeskrivlig. Lite som att simma i saltvatten. Det är underbart att vara bland fåglarna och känna luften omsluten. Alla borde pröva. Det liknar ingenting annat. Och att se staden från ovan är såklart fantastiskt. Man får verkligen ett annat perspektiv på livet. När flög du senast? För 6 år sedan när jag flög till Göteborg. Hur var den flygturen? Ja, nu var det bra. Lite jobbigt det var första gången. Jag var typ döv. Ja, det var för 1 år sedan. Och det var till Stockholm. Och det kändes bra. Det gick ganska snabbt. En och en halv timme tror jag det tog. Mitt sommar 2010. Mitt. Vart flög du? Luleå-Ronneby. I Blekinge. Okej, hur var den resan? Allting var perfekt. För 3 år sedan. Och jag flög till Frankrike. Och det gick ganska bra fast det var en ganska lång färd. Jag har inte flugit någon gång. Varför inte? Jag har inte lärt mig att flyga ännu. I augusti, september. Hur var den flygturen? Bra. Vart flög du? Grekland. In the summer night. The moon shines bright, feeling love forever. And the heat is on when the daylight's gone, still happy together. There's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I've ever had. Fly on the wings of love. Time goes by, there's a lot to try, and I'm feeling lucky. In the softest sand, smiling hand in hand, love is all around me. Ma! Ooh, ooh.
Vad är Samsung? Nej, du ska se.